Ja. Så, då var vi live. Hjärtligt välkomna till kvällens föreläsning. Idag har vi det stora nöjet att ha med oss Claes Wikström av Edholm som ska lära oss mer om människooffer i fornnordisk religion ikväll. Spännande att det är så många som tycker att det här ämnet verkar intressant. Jag har tjuvlyssnat lite på Claes innan och jag kan lova er fantastiskt spännande saker ikväll. Claes är relativt nybliven doktor i religionshistoria just på det här ämnet. Så passa på och ställ frågor om ni har några till Claes i chatten. Idag så har vi gjort på ett lite annorlunda sätt än vad vi brukar. För att kunna ställa frågor i chatten så måste man följa oss på Facebook. Så det är väldigt viktigt att ni trycker in följ Gamla Uppsala på Facebook för att kunna ställa frågor. Och detta gör vi för att kunna se till att det inte är så mycket nättroll helt enkelt som rör sig i chatten. Så kom ihåg, ställ gärna frågor, men tryck in att ni följer oss först, för då kan ni skriva in dem och få fram dem till mig som sedan modererar dem till Claes. Jag tänkte innan vi börjar föreläsningen också tipsa om lite om det som händer framöver här i våra kanaler. Tyvärr är vi fortfarande stängda på Gamla Uppsala Museum. Vi vet inte riktigt hur länge vår coronanedstängning varar, men vi tar det säkra före det osäkra och jobbar istället i våra digitala kanaler. Och idag har vi som sagt var Claes här, men redan nästa tisdag så har vi nästa föreläsning. Det är klockan 7 på tisdag kväll så man kan få lära sig mer om vem som var viking. Hur skapade man vikingen? Och då är det Anna Lihammar och Ted Hesselbom som kommer lära oss mer om det. Och de har precis kommit ut med en bok i ämnet. Så det kan jag tipsa er tisdag kväll. Klockan 19.00 den 20 april. Sen har vi också den 29 april besöket av Destination Uppsala som ska ge lite utflyktstips på vad man kan se för fornlämningar, runstenar och liknande i Uppsala med omnejd. Så det kan vara spännande för er som bor nära Uppsala, Gamla Uppsala Museum. Men också de som kanske planerar att resa runt lite i sommar. Det är lite matnyttiga tips där. Och sen har vi som alltid den första tisdagen varje månad klockan 10.00 så har vi dåtidsredaktionen och då har vi besöket till Jonathan Lindström. Så det är ett standardtips. Och för er som inte hörde förra dåtidsredaktionen så kan man gå in och titta på den i efterhand. Den ligger fortfarande kvar ute. Så nu börjar folk ramla in, Claes. Och för er som kommer in väldigt sent så är det en lite ny sak ikväll. Om man vill ställa frågor till Claes så måste man gilla Gamla Uppsala Museum för att kunna skriva in de här i chatten idag. Så kom ihåg det, gilla oss på Facebook så kan ni ställa frågor till Claes i chatten. Så, då lämnar jag över ordet till dig. Hjärtligt välkommen, Claes. Tack ska du ha, Linda. Jag ska dela en fil till att börja med. Jag är som sagt ganska nyligen disputerad här i ämnet religionshistoria vid Åbo Akademi. Min avhandling finns som open access för den som vill läsa ännu mer om det här spännande ämnet människooffer i fornnordisk religion. Det betyder att den finns gratis tillgänglig att både läsa och ladda ner från Åbo Akademis hemsida, Åbo Akademis förlag. Så jag passar på att göra sån liten reklam kanske, men också för alla som tycker det här är ett intressant föredrag och vill läsa mer fördjupat om det hela i efterhand. Dagens tema, människooffer under yngre järnålder, det är en arkeologisk tidsperiod som vi brukar dela in i vendeltid och vikingatid. De här perioderna är ju
egentligen lite flytande när de börjar och slutar, men ungefär 550 kan man säga att den här yngre järnåldern börjar, och sen håller den på fram till kristnandet i Norden och övergången till medeltid runt 1050-1100 där någonstans. Så under den tidsperioden så är det som jag har studerat människooffer som jag kommer att prata om idag. Samhällsstrukturen, för att kunna orientera oss lite grann hur det hela hänger ihop, är ju en i grunden jordbrukande kultur med både åkrar och boskapsskötsel. Men också ett väldigt hierarkiskt och alltså socialt ojämlikt samhälle med både en härskarklass och fria bönder och olika typer av ofria människor, slavar och folk som är i beroendeställning på olika sätt till andra människor. Men också olika undergrupperingar och olika mindre kulturella grupperingar så som kan vara mer exklusiva. Dels olika bygder som kan ha haft sina egna traditioner, men också härskarklassen kan ha haft sina egna ritualer och religiösa former. Men också till exempel krigarskaror och helt enkelt krigarföljen som har haft en egen undergruppering inom den här övergripande kulturen då. Centralt för studiet av människooffer i fornnordisk religion är inte minst just härskaren och hans följe då av hans närmsta män, hans krigare, hans armé på det sättet. Det är en ganska egen kultur som kretsar kring just härskaren eller kungen eller hövdingen då, och centrerad kring hans gård och hallbyggnader där han kunde hålla stora gästabud och dela ut gåvor till sina allierade och knyta kontakter och planera för framtida plundringsfärder och liknande. Och kring sig hade den här härskaren eller hövdingen då ett följe av svurna män som följde honom och hade lovat sin trohet in i döden till den här ledaren. Och kring härskaren och den här hallkulturen skapades en egen subkultur kan man säga, som kretsade just kring härskaren och inte minst kulten av orden och liknande. Vid sidan av det här, eller övergripande kring det här, den här mindre kulturen, är ju det jordbrukande samhällets, alltså böndernas religiösa kultur. Men även här fungerade härskaren eller hövdingen då som kultens yttersta beskyddare och folkets yttersta företrädare. I och med det hierarkiska och socialt grupperade och skiktade samhället så var hela tiden härskaren folkets yttersta företrädare och den som ansågs årliga att iordningställa årliga kultfester och liknande. Om man snabbt orienterar oss kring vad har vi för källor för att kunna studera människor för överhuvudtaget under fornnordisk religion, då är det källtexter i första hand. Som religionshistoriker är ju det mitt primära källmaterial. Då kan man dela in dem i primära och sekundära källtexter ofta. De primära är de som har tillkommit inom den fornnordiska kulturen. Alltså det som i princip vendeltiden och vikingatidens egna nordbor skapade. De texter som de skapade. De sekundära källtexterna, det är de som skapades antingen i ett senare skede under medeltid, eller de som skapades av någon som var utomstående, alltså till exempel Adam av Bremen, kanske en del känner till, en tysk biskop som beskrev den fornnordiska kulturen bland annat. Men också muslimska och arabiska handelsresande eller geografer som beskrev den nordiska kulturen. Dessa utgör då utomstående personer som skapar ett källmaterial, och då blir det ett sekundärt källmaterial. Givetvis har vi ett arkeologiskt material som är väldigt intressant i det här sammanhanget. Det behöver kanske ingen
närmare presentation av ett arkeologiskt material. Det är den materiella kulturen, alltså fyndmaterial, föremål och rester av den här kulturen som man hittar i marken helt enkelt. Det ikonografiska materialet eller bildmaterialet, så som den här bildstenen som ni har klistrat in som en bild här. Det kan givetvis säga oss någonting om kulturen under den här tiden. Och jag kommer återkomma till vilka problem och möjligheter som man kan stöta på när man ska använda det här bildmaterialet för att diskutera till exempel människooffer. Om vi ser snabbt till det äldre skriftliga källmaterialet, vad vi har att röra oss med, dels så kan det vara analogier och äldre rötter, alltså tidigare äldre kulturer, hur de som kanske är besläktade, till exempel äldre germanska folkstammar som utövade människooffer, och man kan se likheter eller ett direkt arv ner till dem i den yngre järnålderns fornnordiska kultur. Men det finns också vad som man kan kalla för äldre skriftligt källmaterial, skaldedikter, alltså de vikingatida poeternas efterlämnade alster, deras dikter som finns kvar, som har skapats då inom den fornnordiska kulturen själv. Men också vad vi brukar kalla för eddadikter, mest kända kanske olika samlingar då, som man har gett ut ifrån och kallat för den poetiska eddan. Det är alltså mytiska dikter som behandlar mytiska motiv och ofta handlar om gudar och vad de gör. Även de har ju tillkommit inom den fornnordiska kontexten då. Sen finns det yngre skriftligt källmaterial, mest känt är kanske Snorre Sturlason och hans Heimskringla som beskriver de norska, framförallt kungarna. Men också andra isländska sagor som finns bevarade. Dessa har ju tillkommit då under tidig medeltid. Och likaså Saxo Grammaticus, en dansk historiker som skrev ett motsvarande verk egentligen om de danska kungarna och deras historia. Sen finns det också vad vi brukar kalla för fornaldarsagor, alltså mera fantasirika och fantasifulla sagor. Ganska lika de isländska sagorna, men ofta förlagda, i handlingen ofta förlagd till en mer mytisk urtid eller rent fiktiva personer, till skillnad från de isländska sagorna som ofta behandlar historiska personer. I min avhandling och det studien där bakom så har jag valt att strukturera upp den fornnordiska kulturen utifrån två, vad jag kallar för två rituella fält, alltså två olika kontexter eller två sammanhang, två sfärer, två religiösa sfärer som delvis överlappar varann men som också kan fylla en funktion att studera lite var för sig och hålla isär. Det ena är krigsrelaterade människooffer och framförallt kulten av Oden, guden Oden. Och det andra är kalendariska högtider som då infaller på specifika tidpunkter på året då, i ett återkommande schema. Den krigsrelaterade kulten och kulten av Oden då, där människooffer har förekommit, är ju framförallt centrerad kring det här följesväsendet och kulten kring härskaren och hans närmsta krigare. Det är det ganska exklusiva sammanhanget som den här krigsrelaterade kulten med människooffer har förekommit. Och de kalendariska högtiderna är sådana som har, där kanske Gamla Uppsala och kulten där har varit det mest kända. Där har det varit framförallt kanske den jordbrukande, fokus på den jordbrukande sidan av kulturen. Inte lika mycket den krigsrelaterade aspekten av den fornnordiska kulturen. Utan ett sätt, återkommande ritualer som syftar till att upprätthålla en god årsväxt och ett välfungerande samhälle. Och även i det sammanhanget har då människooffer förekommit. Något som man måste ta upp här för att överhuvudtaget kunna diskutera människor, för det är lite vad vi menar med begreppet offer överhuvudtaget. Jag har klistrat in ett citat här från min avhandling, den är kanske ganska
stolpig och besvärlig att gå igenom. Men rent kortfattat så innebär den här definitionen som jag har använt mig av att människooffer är en rit där man dödar ett levande väsen, i det här fallet då en människa, i syfte att överlåta den egentligen livsessensen från det här levande väsendet till, som en gåva till en gudomlig mottagare. Alltså att man dödar en människa för att överlåta livsessensen till en gudom i syfte att stärka gudomen genom livsessensen, men också genom för att upprätthålla eller skapa en positiv relation till den här gudomen. Att helt enkelt hålla sig väl med en gudom genom att överlämna ett offer. Och offret är då en form av gåva till den här gudomen. Och givetvis så kan vi inte fråga de i den fornnordiska kontexten hur de tänkte och menade med den här, med det här handlandet genom det här dödandet. Så vi kan inte veta huruvida ett visst dödande utgör ett offer utifrån vad de tänkte sig, vad de hade för intention med det här dödandet. Men det vi kan göra är att studera den kulturella kontext, alltså hur den här handlingen beskrivs, om det omtalas med begrepp som betyder offer, eller om det omtalas som en gåva till en gudomlig mottagare, så kan vi också diskutera huruvida ett handlande kan utgöra ett offer utifrån den analytiska definition som jag använder mig av. För begreppet offer och människooffer i det här sammanhanget är ju ett analytiskt verktyg, alltså någonting som vi bestämmer vad det betyder och hur vi ska använda det. Sen finns det ju givetvis en uppsättning ord på fornvästnordiska som betecknar offer. Om vi då ser närmare på de krigsrelaterade människooffren och kulten av orden, så har jag valt att dela in dem utifrån olika kategorier, och de är givetvis baserade på utifrån vad jag tycker man kan föra in till dem och hur man ska strukturera upp det här materialet. De är inte inhemska på det sättet. Men som analytiska kategorier har jag valt att definiera dem som votivoffer eller löftesoffer. Alltså att man avger ett löfte att man ska utföra ett offer om man får sina böner hörda av gudomen. Alltså om man till exempel vinner i en strid, så ska man också döda sina krigsfångar till exempel, som en gåva till orden då. Och vi har också offer som utförs inför striden, helt enkelt för att komma på god fot och vinna ordens gunst där, för att vinna själva striden då, hålla sig väl med orden. Vi har också exempel på vad man skulle kunna kalla för självoffer, alltså att man helt enkelt offrar sig själv eller lovar att offra sig själv till framförallt då orden. Oftast för att vinna en strid, men också finns det exempel på att man, när man väl har förlorat en strid, att, eller håller på att förlora en strid, att man väljer att offra sig själv till orden för att helt enkelt ansluta sig eller bli ett med guden som man då har antagligen dyrkat och haft en väldigt nära relation med under sin levnad. Sen finns det också exempel på offer som utförs efter striden, alltså när man redan har vunnit en strid och då hyllar guden, framförallt orden, men också för att hålla sig väl inför framtida strider som säkert kommer komma, eftersom den krigsrelaterade kontexten då baserades ju på en mer eller mindre återkommande krigföring och strid. Sen finns det också, som jag kommer ta upp på här, exempel där dödandet av fiender i själva striden omtalas som ett offer. Och att själva dödandet helt enkelt
mentaliseras eller begripliggör som en form av offer. Att man omtalar dödandet av sina fiender som en typ av offerhandling. Att det är, och utifrån den definition som jag använt mig av, min rent akademiska och analytiska kategori människooffer då, så skulle de här, den här kategorin kanske inte egentligen kunna definieras som en typ av offer, eftersom det här begripliggörandet eller definierandet av dödandet som en form av offer sker på något sätt i efterhand eller runt omkring offret. Det är hur man pratar om striden som gör det här dödandet till ett offer. Att man omtalar om det som ett offer, men huruvida det verkligen ska definieras som ett offer utifrån en analytisk aspekt är ju kanske upp till diskussion. Det är någon slags gränsland där. Jag tänkte bara ta upp ett snabbt exempel på hur materialet ser ut som behandlar människooffer inför striden då. Det mest kända exemplet är kanske den norske hövdingen eller härskaren Håkon Jarl, som offrar sin egen son i samband med ett stort slag utanför Norge. Och han offrar då inte sin son till Oden som man skulle kunna tro, utan till en kvinnlig gudom som heter Torgerd Holgabrud, som han verkar ha haft en väldigt nära och innerlig kult och relation med. Och för att kunna vinna den här stora slaget då, som var avgörande för om man skulle kunna erövra hela Norge och fortsätta styra, eller om han skulle falla och dö i striden, så gav han då en av sina egna söner till henne. Och självoffer i samband med striden förekommer på några olika sätt. Delvis så flyter de här olika kategorierna som jag har nämnt, votivoffer, offer inför striden och efter striden och i samband med striden och själva dödandet i striden omtalas som ett offer. De här flyter ihop mer eller mindre på olika sätt. Så exempelvis har vi kung Erik Segersäll, svenske kungen, som lovar Oden att offra sig själv med 10 års frist helt enkelt. Att han ska vinna det här slaget mot Styrbjörn som utmanar honom utanför Uppsala. Och om han vinner striden så lovar han att offra sig själv till Oden eller tillfalla Oden efter 10 år. Och då är det ju egentligen ett votiv ofta, eller ett löftesoffer som han då lovar. Och huruvida han verkligen utförde det här offret efter 10 år är ju egentligen irrelevant, för idén om ett människooffer och ett utförande eller utlovande av ett människooffer är ju redan på plats här i det här fallet. Ett annat exempel på där votivoffer eller löftesoffer och självoffer smälter samman är den danske kungen Harald Hildetand som slåss mot kung Ring i Danmark där. Och Harald har blivit gammal vid det här laget och han inser att han kommer förlora det här slaget mot Ring. Och han har haft en väldigt innerlig relation med Oden och varit honom trogen hela tiden och alltid haft seger och till och med kunnat vara framstått som osårbar för alla typer av vapen. I alla fall vapen av järn under hela sin levnad. Så han är verkligen en typisk Oden-svuren krigare. Och nu inser han att han kommer förlora det här slaget. Och då säger han att han själv ska falla i den här striden. Och då vill han falla som ett offer till Oden. Han vill ge sig själv som ett offer till Oden genom att dö i den här striden. Och alla som han själv dräper och som faller i striden ska också tillfalla Oden som en typ av offer. Och om man ser till det bildmaterialet eller det arkeologiska materialet, så är givetvis det här votivoffret
Och självoffret är väldigt svårt att studera. Vi kan inte nå fatt i det. Det närmsta som vi kommer är antagligen en guldbrakteat från Års från Jylland i Danmark då. Den är något äldre, från folkvandringstid, alltså en något tidigare period av järnåldern. Och där kan vi se en människoliknande gestalt som håller en yxa och ett spjut i sin ena hand, och spjutet är vänt in mot den egna kroppen. Huruvida det här då ska förstås som någon typ av utövande av våld mot sig själv, eller om det bara är en estetisk böjning av spjutet för att få det att få plats på det här begränsade utrymmet, är ju givetvis omöjligt att säga. Och huruvida det här självutövandet av våldet då ska förstås som ett offer, givetvis ytterligare problematiskt att uttala sig om. Men möjligen är det här det närmsta vi kommer ett arkeologiskt eller ikonografiskt spår av den här idén om självoffer och självoffer till orden då. Om man ser till människooffer efter striden, vad vi har för exempel i källmaterialet, så har vi dels en isländsk saga som heter Orkneyinga saga, som handlar om Orkneyöarna helt enkelt, och hur de koloniseras av nordbor och vem som styr över dem och så. Och där förekommer sedan att en passage där en jarl som heter Torve Einar, som styr över Orkneyöarna, han sägs vinna över sin faders mördare som kommer dit för att ta över Orkneyöarna, och sen tar han honom till fånga och han ristar blodörn på sin fiende då. Och det här sedan att rista blodörn är ju något som verkar ha varit väldigt, väldigt spektakulär och väldigt blodig, och den återges ofta på olika sätt i populärkulturen, väldigt populär att återge i populärkulturen, dyker upp på de mest oväntade sammanhang. Och den själva just att den här seden att rista blodörn framstår som så oerhört våldsam och blodig har gjort att man ofta har misstrott den här källan och förekomsten av den här riten, att det måste vara ett påhitt för den är för hemsk. Och det är helt enkelt att man skär upp ryggen på sin fiende, och i vissa fall så sägs det också att man drar ut lungorna genom, man skär av revbenen och drar ut lungorna genom ryggen. Och på det här sättet ska den här offret då dö. Men om man ser till det sammantagna material som rör människooffer och överhuvudtaget rituellt dödande i det här sammanhanget och i kulterna och orden, så är just utövandet av våld och kanske till och med någon slags övervåld, att man eftersträvar ett väldigt våldsamt uttryck, det är ganska återkommande. Och utifrån detta så skulle då sedan att rista blodörn, den här riten då, inte, den faller ganska väl in i ett större mönster. Och huruvida blodörnsriten verkligen ska gå till så att man högg upp revbenen från ryggraden eller inte, det nämns på andra håll att man bara rispar upp hela ryggen så att det ska rinna väldigt mycket blod. Och det kanske är det snarare flera olika varianter eller olika skeden i den här riten som återges på olika håll. För just att märka sitt offer eller rispa upp det eller skära upp det med ett svärd eller sticka igenom det med ett spjut på olika sätt, samtidigt som man har det gällde genom att till exempel hänga upp offret, det återkommer på flera olika håll. Och inte minst så återkommer i det mytiska materialet att Oden själv säger att han har offrat sig själv till sig själv genom att hänga sig i ett träd och samtidigt genomborra sig med ett spjut. Så det är någon form av övervåld eller kombination av flera olika sätt att åsamka sig både en hängning och se till att man blöder väldigt mycket genom att genomborra sig med ett spjut och sticka sig. Och han märker sig själv med
olika äggvapen så att det ska rinna blod och så. Och sett utifrån den bakgrunden så skulle möjligen den här seden att rista blodan kunna ha någon verklighetsanknytning. Men det är endast i Orkningas saga som rista bloden om den som en form av offer kan man ju anmärka. Något liknande sammanhang som Orkningas saga återfinns i en yngre fornhalla saga då, Egilsaga Inhändar och Asmundar Bärsärkjabana. Där är det en grupp bärsärkar som tar en hövdingason till fånga och beslutar sig för att efter striden att offra honom nästa dag genom att halshugga honom helt enkelt ovanpå en gravhög och göra det som ett offer till Oden för att få seger framöver. Sen finns det också andra sekundära visserligen men mer samtida källor, bland annat den nu skulle kalla eller normandiska nu skulle kalla kanske franska krönikören Duda av Saint Quentin som omtalar hur nordmännen som besöker Normandie då offrar en av sina tillfångatagna slavar eller plundrade människor som man har tagit till fånga inför att de ska åka hem till Norden helt enkelt. Då tar de och slår ihjäl honom som ett offer och skär upp honom som ett offer till Thor. Sannolikt så kan det här då ha varit ett krigarfölje som helt enkelt är på väg hem och då utför det här som ett människooffer då egentligen efter striden, även om det är ett tag efteråt. Mer närliggande människooffer direkt i anslutning till striden finner vi hos en annan fransk krönikör som heter Adhemar de Chabannes. Och han beskriver hur den normandiske hertigen Rollo eller Rolf, en norrman som har blivit utsedd till hertig av den frankiske kungen. Han blir hertig av Normandie helt enkelt. Och han har blivit döpt och anses vara en god kristen och han skänker mycket pengar till kyrkor och så vidare. Men det nämns också att han efter en strid som han har utkämpat där väljer att avrätta eller halshugga sina krigsfångar som ett offer till sina gudar. Och man kan väl anmärka att den här Rollo eller Rolf då är bror till den här Torveinar som omnämns i Orkningas saga som då ska ha offrat sin fiende genom att rista blodörn. Så det här är två bröder som båda tillhör en härskarsläkt eller hövdingasläkt, jarlsläkt. Och verkar vara nära knutna till kulten av Oden och tillhör den här exklusiva gruppen av män som ingår i, har varit centrala i den här människooffren och kulten av Oden. Och kung Rollo anses ju då vara en kristen hertig, men han väljer ändå att offra sina krigsfångar till sina forna hedniska gudar då. Och det kan ju tyda på antingen att han var lite vacklande i sin kristendom eller att han inte såg någon motsättning mellan de här två religionerna på det sättet. Eller kanske att det här traditionen att offra människor, sina krigsfångar efter striden, att den var så fast rotad i idén om hur krigföringen går till att det helt enkelt inte kunde undvaras. Även om han då var kristen så var det något som inte kunde tummas på. Det tillhörde själva krigföringen. Ett sista exempel då kan man möjligen finna i Beowulfkvädet där det nämns hur man hotar sina fiender med att de efter striden nästa morgon då ska både hängas och skäras upp med svärd och de ska få hänga kvar i träden eller galgarna då som glädje för rovfåglarna. Möjligen, här omnämns ju inget offer då, men möjligen kan själva kontexten tyda på att vi har att göra med någon typ av offer eller i alla fall ett rituellt dödande som ansluter, utgör en del av ett större
större sammanhang eller komplex där människor ingår då, knutet till striden. Ser man till det bildikonografiska eller bildmaterialet så är det ju givetvis svårt att knyta bilderna till just den här specifika kontexten med människor i samband med striden. Men möjligen skulle den här lärbrostenen kunna återge något liknande där man verkar ha en person som ska hängas. Han är inte hängd än för fötterna står fortfarande på backen. Men ett offer i görningen möjligen, eller någon annan typ av rituellt dödande givetvis. Det kan vi inte avgöra eftersom vi inte vet intentionen bakom det hela. Eftersom det inte anges. Också någon annan människa som eventuellt ligger där och ska stickas och märkas med ett äggvapen. Möjligen skulle också den här bildstenen från Gardabote på Gotland, en annan vikingatida bildsten med 8 personer som verkar hänga från en bjälke eller möjligen ett stiliserat träd. Även det skulle kunna återge någon typ av offer av krigsfångar möjligen. Men även det är ju väldigt svårt att definiera givetvis vad det här åsyftar. Men det visar att hängningen och hängandet av många människor verkar ha varit ett motiv som har varit meningsbärande. Om man ser till skaldediktningen, alltså den vikingatida samtida diktningen, så kan vi se att själva striden och dödandet av sina fiender i striden har omtalats som ett offer. Det här är en dikt av en skald som heter Einar Skåla Glam. Och den är tillägnad den här Håkon Jarl då, som offrade sin egen son inför den stora striden mot jomsvikingarna. Och det här är givetvis en hyllningsdikt. Så den är tillägnad att den är gjord för att framföras till Håkon Jarl själv och ska hylla honom på olika sätt. Och det nämns här att Håkon själv då är han omtalas som en ättling till gudarna själva, alltså han är släkt med dem, antagligen genom sin förstliga position och förstliga ett. Och att han såg till att hela fältet fylldes med alla de fallna liken. Och att han nämner uttryckligen att orden tilldelades de fallna. Antingen kan det syfta på att Håkon då har utlovat ett votivoffer, att alla som faller i striden ska bli en form av offer eller en gåva till orden som då stärks av och frodas av det här dödandet. Men det kan också vara en syfta på någon typ av ritual som utförs efter själva striden när man då i efterhand viger de som har fallit till orden. Det går inte riktigt att avgöra utifrån enbart det här exemplet. Och Einar nämner då också att Håkon själv styrs eller ledsagas av gudarna. Att gudarna alltså står honom bi. De står på hans sida och hjälper honom vinna i striden och ser till att hans rike ska växa och att han helt enkelt får hjälp av gudarna. Och att de trivs i hans närhet. Och han säger också, vilket är lite intressant, att kraftfyllda gudar stärker eller hjälper Håkon då på hans strävan efter makt. Och stärker Håkons makt. Och det här att gudarna har blivit kraftfyllda skulle kunna syfta på att helt enkelt gudarna har stärkts av de som har fallit av gudarnas livsessens eller livskraft har stärkts genom det här dödandet av fiender i striden. Att Håkons dödande, Håkons stridande och krigande fungerar precis som ett offer för de här stridsgudarna då. Antagligen med orden i spetsen. Och att det är ett ömsesidigt utbyte att Håkon ger de gudarna fiender som faller och dödas och gudarna i sin tur ser till att stärker och hjälper Håkon och upprätthåller Håkons makt. Så att det är ett ömsesidigt utbyte, det är ett slags gåvoutbyte vilket
faller precis in i den definition av offer som jag presenterade i början av föreläsningen och har använt mig av i min studie då. Och ett sista exempel som borde kunna mota undan alla tveksamheter om att människooffer verkligen var en levande idé och en levande tradition i den fornnordiska kulturen. Man har ju ofta inom forskningen varit lite tveksam till om människooffer verkligen har förekommit eller om det är en kristen idé eller en kristen propaganda, ett sätt att svartmåla den hedniska eller förkristna religionen och tillskriva dem bruket av människooffer. Och att det är helt enkelt källorna är för problematiska och svåra att använda och de har tillkommit i en sen kontext och att det inte finns några otvetydiga belägg för att människooffer ska ha utövats och varit en idé och förekommit i den primära, alltså den inhemska fornnordiska religionen. Men något som talar emot väldigt starkt en sådan tolkning av materialet är en isländsk skald och krigare som heter Helgi Trausti. Han blev osams med sin moders nya älskare, hans mammas nya pojkvän helt enkelt, och beslöt sig för att slå ihjäl honom. Och han mötte honom i någon slags typ av tvekamp och lyckades dräpa honom. Och sen när han möter sin mamma så berättar han om det hela och diktar också en skaldestrof där han beskriver vad han har gjort. Och i den här strofen då så beskriver han att han har varit verksam, högst verksam där och varit med och sett till att den här Torgrim Örraben, som den nya älskaren hette, han föll till att bli till mättnad åt korpen, men också kanske att han blev ett slags matoffer till orden, att orden fick sin beskärda del och blev tillfreds genom det här dödandet av Torgrim. Han nämner också rent ut att det här är ett offer till orden. Han offrade Torgrim, denna järva krigare, till orden. Han gav orden ett offer och han återgäldade eller offrade till just orden det offer som tillfaller och just orden och korpen fick ett lik att äta. Det är en ganska komplicerad dikt med många dubbeltydningar, så både han leker med orden så att både orden och korpen smälter samman där till en och densamma, och han leker med dubbeltydigheten att orden får sin beskärda del och det som tillfaller orden och som fungerar som mat i orden, alltså så som ett offer gör i princip, stärker ordens livskraft, och korpen fick det motsvarande i form av det rent materiella liket då. Det här utövandet av våld kan man se vissa spår av ändå i det arkeologiska och bildmässiga materialet. Ett exempel är en guldbrakteat som man har hittat i Söderby utanför, eller i Uppland då, inte allt för långt från Uppsala, eller gamla Uppsala då framförallt. Och där är en guldbrakteat som man helt enkelt har knögglat ihop och man har rispat och huggit i den med vapen, så det är någon slags överdrivet eller utövande av våld mot ett dött ting helt enkelt. Kanske ett symboliskt utövande av väldigt explicit våld mot människofigurer som har funnits på i kanten, i borden av den här guldbrakteaten. Så de har man då försökt halshugga och hugga upp i bröst och mage och mellan benen och så vidare. Så det är något slags symboliskt utövande av våld som då kanske motsvarar det här, till exempel rista blodörn och att hänga sitt offer och samtidigt sticka det med ett spjut och så vidare. Det är något slags återkommande motiv som verkar finna belägg även i det arkeologiska materialet. Och det arkeologiska materialet är ju ett
ett viktigt material om man ska studera offerkulten under yngre järnålder. Men det är också ett väldigt problematiskt material om man ska studera just offer. Eftersom man aldrig kan veta huruvida ett arkeologiskt fynd då har är spåren efter någon som har dödats som ett offer eller om det är någon som har dödats som något annat. Till exempel en avrättad brottsling eller liknande som kanske inte alls har någonting med de religiösa idéerna att göra utan är ett profant utövande av våld helt enkelt. Men det finns några exempel där fynden kan peka mot en religiös kontext och att de här fynden ska föras till just den här kontexten där människor förekommer i samband med strid eller som en del av krigföringen på ett sätt. Det är ett exempel, man får gärna kolla upp det här själv efterhand, jag kommer vara väldigt kortfattad i det här sammanhanget. Det är Uppåkra i Skåne där man har hittat en väldigt magnifik hövdingagård eller kungagård helt enkelt från som har legat på samma plats under hela järnåldern. Och man har även haft ett stort kulthus eller ett tempel där i Uppåkra. Och intill det här templet så har man lagt ner väldigt mycket vapen och man har lagt ner en del djurben, hästar och annan boskap och sånt. Man har också lagt ner människoskallar som har legat uppe på marken och gnagts av hundar bland annat. Man har krossat dem och grävt ner dem sen bland vapnen. Så de ligger tillsammans med vapen utanför ett tempel i Uppåkra. Och det kan ju tyda på att det är dels en religiös kontext som de här människoskallarna återfinns i. Och kanske också något som kan knyta dem till just ett krigscentrerat sammanhang i och med vapnen. Och då är det ju givetvis relevant att diskutera huruvida det kan vara ett offer som ligger bakom de här människoskallarna. Ett annat exempel, ganska kanske lite liknande, är Hasslebösarp, inte allt för långt från Uppåkra i Skåne. En våtmark, eller före detta våtmark, där man har hittat vapen och hästar och människor om vartannat. Ett annat exempel är Skedemosse på Öland, en före detta sjö. Sveriges antagligen största fynd av vad man brukar kalla för vapenoffer. Alltså att man har kastat ner väldigt stora mängder vapen. Antagligen från någon typ av besegrade efter att ha vunnit strider. Så har man samlat ihop vapnen och deponerat dem. Kanske som en form av offer eller religiös ritual i den här våtmarken eller sjön då på Öland. Och där har man också hittat väldiga mängder med framförallt hästar men också andra djur och också människor. Och människorna verkar ha utsatts för en hel del våld innan de har lagts ner i mossen. Även i Finnestorp i Västergötland finns det en sjösystem eller åsystem som ansluter sig till Lagan. Har man hittat väldigt mycket hästar och utrustning för hästar men också människoben i det här sammanhanget. Det skulle kunna tyda på att det är människor som då har hafts ihjäl eller kanske till och med offrats i samband med nedläggandet av offer till någon typ av, i någon slags krigsrelaterad kult på den här platsen. Också Översta ån i Närke har man funnit vapen av människor och hästar tillsammans. Så det verkar vara ett återkommande tema, just hästar, vapen och människor. Möjligen kan det tyda på en sida, en materiell sida av den här religiösa kontexten då med människor för i samband med strid och kanske kulten av orden. Om vi snabbt går över till de kalendariska människooffren, jag ska försöka hålla mig inom min tidsram här. Då är det ju kalendariska offerhögtider som är återkommande antingen olika tider under året eller kanske i längre cykler med flera års mellanrum. Men att det är någon typ av återkommande ritualer. Vanligen så, eller det som verkar ha varit centralt i den här formen, det här religiösa fältet är ju att upprätthålla ett välstånd, att en bra årsväxt och
fred i en slags bred bemärkelse, alltså att det egna samhället ska uppleva frid och fröjd, även om det sker på andra kulturers bekostnad då, andra folks bekostnad, genom att man själv får lyckosamma plundringsfärder exempelvis. Snorre Sturlason nämner olika kalendariska offertider, och han nämner ett offer som ska ske framåt sommaren, som ska ha haft som syfte att skapa seger åt helt enkelt härskaren då, att under det här året så ska han få seger i sina plundringsfärder. Och möjligen har vi här ett exempel på hur de här två religiösa sfärerna flyter samman. Det skulle kunna vara då ett kalendariskt krigsrelaterat offer. En annan viktig källa är den arabiska geografen eller historikern eller skribenten Ahmad ibn Rusta, som beskriver kulten hos ett folk som man kallar Rus. Antagligen syftade på just skandinaver då, som han stöter på längs olika färder, flodvägar åt bort genom Ryssland. Och där beskrivs det hur man offrar både människor och djur genom att hänga dem och kalla det för ett offer till Gud. Och det skulle kunna vara ett exempel då på att kalendariska eller en kalendariska människooffer förekom hos skandinaviska folk under den här tiden hos en utomstående författare. Och kalendariska människooffer finner belägg eller spår i det skriftliga källmaterialet från Sverige, Danmark, Norge och även från Island, men jag ska återkomma lite till Island, för jag anser att det är ett avvikande exempel som kanske bör avfärdas inte av. Men annars verkar det kalendariska människor ha förekommit i de nordiska länderna. Och givetvis, eftersom vi nu sitter i alla fall virtuellt hos gamla Uppsala museum, så måste jag givetvis diskutera lite Adam av Bremen och kulten som han beskriver ska ha skett i just gamla Uppsala. Adam av Bremen var en tysk biskop som han besökte aldrig själv gamla Uppsala, men han pratade med en kung som var i exil i Danmark när han träffade honom, som var helt enkelt hade flytt från Sverige för att han hade förlorat makten här. Och han beskrev hur man firade en stor högtid i just gamla Uppsala. Vart nionde år så samlades alla folk från alla landskap eller alla stammar i svearnas rike. Och av varje levande väsen så offrade man 9 stycken av manligt kön. Och med blodet, alltså genom själva dödandet, så blidkade man gudarna. Och kropparna hängdes upp i en lund intill templet som ska ha funnits här. Och lunden hölls helig och ansågs vara fylld av gudomlig kraft, och inte minst till följd av att de offrade kropparnas död och förruttnelse. Antagligen för att det baserades på en lång tradition av att det här var något som återkom och man hade hållit på med länge, och att träden ansågs vara helt fyllda med gudomlig kraft eftersom man hade offrat så mycket både förut och fortfarande på den här platsen. Och en del av Adam av Bremens redogörelser om Sverige kan man avfärda som påhitt. Han nämner olika fantasivarelser som ska finnas i Sverige, och med människor med hundhuden och liknande. Och man har menat att den här beskrivningen är också alldeles påhittad, och den har ingenting med verkligheten att göra. Det har aldrig funnits någon sådan kult i Uppsala, men man bör nog sålla ut lite vad som verkar finnas stöd av annat källmaterial och vad som verkar vara antingen schabloner eller påhitt helt enkelt, som har med exotiska länder eller andra religioner att göra. Och att det ska finnas en
en kalendarisk högtid med ganska långt intervall där då Sveakungen ser till att både ta tribut från alla underlydande och också anordna ett jättestort, en jättestor offerhögtid där man givetvis äter upp de offrade djurens kött i en stor måltid och man dricker mycket öl, och att det också då ska ha funnits offer av människor framstår inte alls som särskilt udda om man ser till ett sammantaget material som har med människor för att göra, utan snarare vad man kan förvänta sig i det här sammanhanget i och med att det är ett så pass storslaget offer. Och att det ligger helt i linje med härskarens roll att se till att det hela tiden finns både djur och människor att offra på det här sättet för att hålla sig väl med gudarna, och att det åligger honom att se till att ha en god relation med det gudomliga. Arkeologiska fynd är givetvis också i det här sammanhanget en viktig källa, men det är ju oerhört svårt att föra dem till en specifik religiös kontext. Man kan aldrig säkert säga huruvida det är ett krigsrelaterat offer, om det nu är ett offer man ser spåren av, eller om det är ett kalendariskt människooffer, om det nu ska göras en sådan skillnad när man ser till det arkeologiska materialet. Men utifrån det skriftliga materialet så är en sådan åtskillnad mellan de här två religiösa sfärerna ganska relevant, anser jag. Men det finns några exempel. Även här, Skedemosse på Öland, där har man givetvis funnit massa vapen och man har hittat människor och djur. Men det verkar också ha förekommit under oerhört lång tid att man har deponerat saker där, och åtminstone grisarna som man har deponerat där har slaktats under hösten. Och det kan ju tyda på att det har varit en återkommande kalendarisk högtid knuten till just hösten när man har deponerat eller offrat och ätit upp och sedan deponerat djur och kanske också människor. Även Finnestorp är svårt att säga om det. Det verkar ha varit en etablerad kultplats, men huruvida det är en krigsrelaterad eller krigscentrerad eller bara en kalendarisk högtid som man ser spåren av, det är svårt att säga. Detsamma gäller Ströja i Östergötland som man har grävt ut precis nyligen. Där har man hittat människoskallar som har krossats och lagt ner på vad som skulle kunna vara någon slags helig anordning eller religiös anordning intill en kult eller en sån här halvbyggnad då. Även Överstaån i Närke, även här svårt att säga om det är krigscentrerat eller någon annan typ av kalendariskt. Och Bokaren i Uppland är intressant, för där kan man se att man har haft ihjäl både människor och framförallt hästar på samma sätt. Man har slagit dem väldigt hårt i huvudet med något trubbigt föremål. Man har klubbat dem helt enkelt och man har behandlat dem på samma sätt. Det är en plats i en före detta sjö där man har under flera hundra års tid har man återkommit till den här platsen, och man har byggt en plattform i trä ute i den, och man har strösslat linfrön över plattformen, och man har slagit ihjäl hästar och man har antagligen ätit upp dem och sen lagt ner huvuden och fötter i den här sjön, och man har haft ihjäl människor på precis samma sätt, klubbat dem i huvudet och sen lagt ner dem i den här sjön. Och det kan ju stärka tolkningen då att det faktiskt är ett offer som man ser spåren av, eftersom likheten med de här, vad man kan tolka som ett djuroffer då, är så påfallande i just det här fallet. Och givetvis så måste man ju nämna Gamla Uppsala. Vad har vi hittat i Gamla Uppsala då? Under grävningar på senare år så har man faktiskt hittat ett antal människoben på de här gårdarna som har bland annat lårben då, som har gnagts av hundar, och sen har de hamnat antingen på någon typ av skräphög eller lagts ner i en brunn tillsammans med andra föremål. Och en teori som har förts fram är att det skulle kunna vara helt enkelt ben från kroppar som har hängt i den här heliga lunden i Gamla Uppsala då, och
när kropparna förruttnar, precis som Adam och Bremen säger att de ska göra när de hänger där, så faller de ner, och hundarna då har då kunnat få tillgång till dem och kunnat släpa hem dem till gården för att gnaga på dem. Och sen har de hamnat på olika ställen. Men man måste också komma ihåg att man har, även om man har grävt en hel del i Gamla Uppsala, så har man fortfarande bara grävt ut en pytteliten del av hela området. Så att mycket återstår säkert att finna i jorden i sinom tid. Och en kultplats i form av en helig lund skulle mycket väl kunna dyka upp förr eller senare, om man väl har tur och hittar den. Andra bildmässiga spår av kalendariska människor är lite svårt att knyta. Det är generellt när det gäller det här bildmaterialet och det arkeologiska materialet. Det är svårt att föra det till exakt ett religiöst, eller föra det till ett offer överhuvudtaget, eftersom definitionen av offer baseras på vad man anser att det här dödandet utgör. Om det är en gåva för att kommunicera helt enkelt med en gudom, eller om det är någon annan typ av dödande, det är svårt att säga. Men man kan se att hängda personer verkar ha varit ett återkommande motiv. Här är en figurin som är gjord i guld från Lunda i Sörmland. Och här är en koppar-silverlegering med ett guldhalsband som liknar en snara runt halsen på en figur från Kymbo i Västergötland. Och man har hittat guldgubbar som möjligen har någon slags snara eller band runt kroppen, och man har hittat dem på olika ställen, Eketorp till exempel, och Ströja då. Och väldigt kort, kalendariska människor på Island då. Själv menar jag att det är, här har vi ett exempel på att det skriftliga källmaterialet omnämner någonting som faktiskt inte riktigt stämmer. Det nämns att människor ska ha förekommit inom en kalendarisk kult på Island. Bland annat i ett exempel där en väldigt illa ansedd man ska ha både stulit andras boskap och offrat människor också. Det är antagligen ett sätt att tillskriva honom negativa egenskaper då. Men framförallt det som kanske har visst stöd i det här källmaterialet, det är när man nämner att man offrade människor på en kultplats till Tor, som också användes för till king, alltså att utdöma juridiska frågor. Men det isländska samhället skilde sig så mycket från de andra nordiska länderna. Det finns ingen sån härskarmakt, det finns ingen kungamakt på Island vid den här tiden, och det finns ingen riktigt som haft sånt som makt och mandat att upprätthålla en kult med människor för på det sättet, som till exempel Gamla Uppsala säkert har haft då, med en väldigt stark kungamakt knuten till just den här platsen. Till skillnad från Island så finns det ingen sån kungamakt, utan det är mera mindre bygder eller godedömen då som har organiserats. Och att det då ska ha förekommit eller upprätthållit eller en sådan kult med människor, för det är väldigt tveksamt. Så jag anser att det här då är möjligen ett ideal eller ett minne av hur det gick till på fastlands Skandinavien, och att man då har i efterhand tillskrivit det även det isländska samhället. Helt enkelt för att minnet av det här idealet att det högsta offret, det kalendariska offret, innehöll också människooffer. Och så måste det ju ha varit även här på Island, tänkte man, eventuellt. Alltså jag är en mer sannolik förklaring än att det faktiskt har förekommit människooffer. För jag kan inte se någon sådan riktig grund i samhället för hur det ska ha kunnat upprätthållas. Om vi sammanfattar det hela då, så kan vi se att det finns åtminstone två olika rituella fält. Det krigscentrerade rituella kultutövningen, med framförallt kulten av orden i centrum, knuten till just härskaren eller hövdingen och hans närmsta män. Också den kalendariska kulten för att upprätthålla ett välstånd och god årsväxt som samlar en större del av befolkningen då.
och att människor får samverka med andra kulturella uttryck under yngre järnålder. Idén om att orden är närvarande i striden och att han stärker härskarens makt och att det är gudarna som ser till att upprätthålla den både sociala och världsliga naturens ordning verkar ha varit. Det finns starkt belagt på andra håll och att människofret då smälter in som en del av det här större kulturella uttrycket kan man se om man ser till det sammantagna materialet. Vem som är avsändaren i de allra flesta fall ytterst fursten eller härskaren, hövdingen, som är folkets företrädare men också krigarskarans ledare och företrädare inom den kulten. Och mottagaren verkar i väldigt många fall vara orden, men det finns också exempel på offertillägnade Thor och Frö och antagligen Freja också. I vilka kontexter? Dels i samband med krig men också inom den kalendariska kulten. Och man kan även vara ännu mer specifik, det verkar förekomma offer både inför striden och efter striden om man lovar offer för att kunna upprätthålla sin goda relation med gudomen och till och med kunna offra sig själv i vissa fall. Och vem som offrades är en väldigt intressant fråga. Inom den krigscentrerade kulten så är det givetvis sina fiender som offras, alltså andra krigare. Men antagligen offrades också helt enkelt plundringsbyte i form av tillfångatagna människor som kanske inte utgör några direkt stridande parter men väl sådana som tas till fånga som slavar eller ska säljas, då utgör en typ av egendom. Men man kan också tänka sig att i den kalendariska kulten att man inte enkelt har köpt eller sett till att plundra sig till människor som ska användas på det här sättet till offer som en typ av egendom som man ska avvara i sin kontakt och kommunikation med gudarna. I vissa fall verkar det även ha förekommit att helt enkelt förbrytare som då har begått ett så grovt brott så att de ställs utanför samhället och inte blir en del längre av samhällsgemenskapen, att de också då kan användas precis som andra ofria för att offras i den kalendariska kulten. Och det verkar finnas platser och kontinuitet i det här, de centrala, det som blir de starka kungadömena i till exempel Sveaväldet runt med centrum i Gamla Uppsala och i Danmark så verkar människor för ha varit betydligt starkare än vad det har varit på till exempel Island, en sådan kungamakt aldrig har funnits. Och människor för har fungerat i den här kontexten, inte bara utifrån en religiös aspekt att helt enkelt upprätthålla en god relation med det gudomliga, utan också ett sätt att manifestera och alltså visa upp och upprätthålla maktstrukturer i samhället. Att härskaren har kunnat visa sin makt över liv och död och att han styr med gudarnas välvilja och gunst och att han är mäktig och rik nog att kunna hela tiden tillgodose behovet av människor och djur och annat att offra vid de stora kalendariska högtiderna. Att människor försmälter in på ett väldigt harmoniskt sätt, om man kan kalla det så, med de övriga maktuttrycken och maktstrukturerna i samhället på den här tiden. Så det har varit, både funktionellt och rent religiöst motiverat att utöva människooffer under den här tiden, under yngre järnålder. Så jag får säga tack för att ni har lyssnat så här långt och så vill jag öppna upp för lite frågor från chatten som Linda då får moderera. Så stort tack Claes, jättespännande. Det var mycket frågor i chatten så jag ska försöka sammanfatta dem lite och försöka se till att det blir så många svar som möjligt. Först så kom det tidigt frågor om din avhandling. Ja. Så att mina kollegor har lovat att jag skulle ställa frågan. Går den här att köpa i bokform också? Ja, det är möjligen via Åbo Akademi, deras förlag. De kan ha några ex kvar. Sen håller jag på att
bearbeta förlaget för att få ge ut eller trycka en ny omgång, för min sålde slut helt enkelt väldigt snabbt. Vilket är roligt, men tyvärr så tog de ju också slut då. Men jag arbetar på saken och får hänvisa tills vidare till Åbo Akademi förlag. Ja, det är väl ett jättegott betyg då, och den finns ju nedladdningsbar. Så vi är glada så länge. Sen så ska vi se, sen kom det lite frågor, eller kom massor av frågor. Men en fråga som skiljer sig lite från mängden var lite om gudarna. Hur såg man på gudarna som man skulle offra till? Var det här vänliga väsen som man offrade till för att be om tjänster? Eller var det otäcka väsen som man försökte blicka för att slippa saker? Hur skulle du svara på det, Claes? De kanske lite både och, inte minst orden är en väldigt ambivalent eller tveksam figur. Man måste hålla sig väl med honom för att helt enkelt överleva striden. Men samtidigt så är det väldigt återkommande att han hela tiden låter sina egna favoritkrigare, favorithjältar dö förr eller senare. När de minst anar det. Inte minst Harald Hildetand då, som jag tog upp i ett tydligt exempel på det. Att han har varit trogen orden och krigat hela sitt liv och dedikerat alla som faller hela tiden till orden som gåvor om och om igen. Och sen plötsligt så låter orden honom dö i alla fall. Och enligt berättelsen så griper till och med orden själv in och slår ihjäl honom. Helt handgripligen på slagfältet, så att han verkligen ska dö. Han ska inte komma undan hur han än gör. Så att det har nog varit lite både och. Det är ju mäktiga väsen som det gäller att hålla sig väl med. Ett sätt att hålla sig väl med dem är ju att ge sådana här dyrbara gåvor som människooffer. Men man kan aldrig vara säker. Men nej. Man har säkert haft både positiva och negativa tankar kring de här väsena. Ja, men bra. Sen undrar man lite hur vanligt det kan ha varit med människooffer. Är det någonting som man ser ofta? Är det någonting som bara skedde under de dåliga åren, missväxtår? Eller är det här ett vanligt fenomen, tror du? Vanligt skulle jag nog inte vilja kalla det. Vanligast kanske inom den här krigscentrerade kulten, alltså i samband med strid och kanske om man också anser att själva dödandet utgör en form av offer, då kan det ju börja bli vanligt. Annars så är det nog en ganska exklusiv ritual, exklusiv gåva. Framförallt verkar det ha varit knutet till just den här härskarklassen, att det är de som har helt enkelt mandat eller makt nog att kunna hålla sig med människooffer, men det gör de nog inte allt för ofta. Och sen om man ser till det arkeologiska material så är det egentligen ett ganska litet material som man vågar knyta till människor. Men det kan ju också bero på att det enda material som finns bevarat är det som egentligen har antingen grävts ner som är uppåkrad då, eller lagts ner i en våtmark. Men det är en efterbearbetning av materialet. Till exempel Adam Bremen nämner ju att just kropparna ska ruttna bort i den heliga lunden. Det är det som gör det hela så heligt. Så därför har vi nästan inget material arkeologiskt att arbeta med. I jämförelse med vad man skulle kunna tänka sig om det är ett storslaget offer vart nionde år. Ja, men bra. Och när du sa offerlundar. Är det vanligt förekommande att man pratar om lundar när man pratar människooffer? Ja, det verkar ändå ha varit förekommande. Lundar verkar ha varit en ganska utbredd form av kultplats. Inte minst ortnamnsmaterialet kan ju spegla förekomsten av heliga lundar på olika sätt. Så det verkar ha varit något som förekommer ganska mycket. Och hur ofta människor får utövas i dem, det är givetvis svårare att besvara, men det finns fler exempel där just lundar används för människor. Ja, sen kom det in en rad olika frågor kring just vem man offrade. Och du pratar ju en hel del om det här, men sammanfattningsvis kan man väl säga att offrade man kvinnor också, och har man bevis på eller belägg för att man offrade barn? Det var det många som var nyfikna på. Ja, det är
Svar ja på båda. Det finns både kvinnor och barn ganska mycket i relativt procentuellt mycket i det arkeologiska materialet, men väldigt sällan i det skriftliga materialet. Det är nästan bara män som omtalas. Men ser man till det arkeologiska så förekommer det absolut både kvinnor och barn i ganska stor utsträckning i det hela. Och när man ändå har offrat människorna så kommer man in på rituell kannibalism. Vad finns det för belägg för det, om några? Jag känner inte till några belägg för att man ska ha ätit människorna, utan bara djuren då i den här kulten. Bra. Ska vi se. Sen har man diskuterat trovärdighet överhuvudtaget, källkritik. Adam av Bremen, hur pass säker är han som källa idag, om du pratar från ett religionshistoriskt perspektiv? En del av det han beskriver finner ju tydliga motsvarigheter i helt oberoende källmaterial. Till exempel hur den här kultplatsen då ska ha varit strukturerad utifrån någon slags kosmisk eller mytisk förebild med en källa och ett stort träd och en helig lund där det ska offras och så vidare. Så det finns ju belagt liksom som mytiska motiv på helt andra håll. Så någonting säkert finns det ju, trovärdigt absolut finns det hos Adam av Bremen. Men han är ju också en kristen skribent som uttalas utifrån sitt kristna perspektiv och fördömer den här kulten och det starkaste givetvis. Sen pratade man lite i chatten också om forskningen kring människooffer. Är man överens där om man tittar generellt, eller finns det massa olika teorier som spretar åt olika håll? Man har varit ganska oense huruvida människooffer alls ska ha förekommit. Och man har inte riktigt tidigare tagit in både det arkeologiska materialet och försökt samla hela det skriftliga materialet i en gemensam samlad studie på det sättet tidigare. Så det är väl något som jag har kunnat bidra med. Så där kan man jättegärna kolla i min avhandling också och läsa på mera om forskningshistoriken, för det är jag ganska utförlig om. Nej, men det är ett jättebra tips. Det går igenom massa roliga exempel också. Eller roliga, vet jag inte om man ska säga när det gäller människor. Men intressanta exempel, ska man väl säga. Det kom också såna här enormt stora frågor. Men jag vet inte riktigt om du vill beröra dem på ett lite ytligare sätt. Om man tittar på offer av människor, när började det i historien? Och hur länge har man hållit på att offra människor? Ja, men det är en jättespännande fråga. När det började är... Det är väldigt svårt att besvara. Det försvinner ner i något slags, jag brukar säga, historiens töcken där. Människor som har deponerats, alltså lagts ner sen i våtmarker, hafts ihjäl och sen lagts ner i våtmarker, det kan man se spår av långt tillbaka. I åtminstone äldre järnålder så verkar det här bruket ha varit väldigt starkt. Och sen det är någon slags ursprung som sen lever kvar in i yngre järnålder, och där kan vi börja omtala det som offer utifrån att vi med hjälp av de skriftliga källorna kan säga att jo, men idén om att det är ett offer finns i den fornnordiska kulturen, det kan vi belägga. Och då kan man också diskutera huruvida de arkeologiska fynden då är spåren efter den här idén om att döda som en typ av offer. Och när det slutar är också väldigt spännande, för det verkar fortsätta väldigt långt in i tiden, helt enkelt fram till ett ordentligt kristnande. Det verkar, om man ser till sjön Bokaren som jag tog upp, numera utdikad och torrlagd, men där det sista exemplet på en människa som man har lagt ner på den där antagligen heliga platsen, det är från runt 1100. Och då är det antagligen så precis i slutskedet när innan kristnandet och kyrkobyggandet verkligen kommer igång. Så kanske att det finns en koppling mellan när makteliten börjar manifestera sin position genom att bygga stenkyrkor, då upphör också offrandet av människor. De kanske är någon slags likvärdiga maktmanifestationer på det sättet.
Har vi varit mer hedniska här uppe kring Gamla Uppsala då? Var det svårare att få oss kristna? Det verkar ha varit så. Om man ser till bokaren åtminstone så har det funnits enklaver eller vissa hövdingar kanske som har motsatt sig kristnandet och fortsatt med det hela, med människor så långt det bara har gått. Ja, men det är oerhört spännande, Claes. Det finns så fantastiskt mycket mer att prata vidare om. Naturligtvis så hör ju människorna hemma här hos oss i Gamla Uppsala. Det finns alltid tankar på dem när vi bygger utställningar, när vi har visningar och sånt. Så vi är jätteglada att du tog dig tiden och lärde oss mer ikväll. Och jag pratar nog för alla som har lyssnat. Det har varit många lyssnare som har varit med hela föreläsningen ikväll. Och det är jättekul. För er som kom in lite senare så ligger den här föreläsningen ute i sin helhet, åtminstone en vecka framåt i tiden. Så man kan eftertitta på det. Så det är ett litet tips om man vill se alltihopa från början. Men stort tack till dig, Claes, för kvällens föreläsning. Otroligt intressant. Hoppas att få se dig live i Gamla Uppsala snart. Ikväll är det bara jag som sitter här i min ödslighet. Men du är jättevälkommen hit så fort vi öppnar igen. Och för alla er där ute också så hoppas jag att vi får se er här snart igen så fort vi öppnar upp. Men till dess hoppas jag att ta hand om er och följ och gilla oss på Facebook så får ni reda på allting som händer. Nästa föreläsning är som sagt var redan nästa tisdag klockan 19.00. Då får vi lära oss mer om vem var vikingen. Och då är det den 1800-talskonstruktionen av viking, den som vi oftast ser idag avbildat. Och då är det Anna Lihammar och Ted Hesselbom som kommer hit och pratar mer om det. Så stort tack för ikväll. Ta hand om er där ute och välkomna tillbaka.